Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som jag antar sig på titeln, som är här med AIK mot SM-guld. Och idag är det alltså årets sista hemmamatch, och den här matchen kan också resultera till om vi vinner, för nu leder Norrköping mot Örebro. De låg under, men man hade lite hopp, men det gick ju som det gick. Och nu måste vi alltså vinna hemma mot Sundsvall, så tar vi guldet redan idag. Och det här kan också bli det sista AIK mot SM-guld-videon för i år, eftersom att om vi tar det idag så är AIK mot SM-guld-serien klar, fast jag kommer fortfarande filma sista omgången mot Kalmar. Så någon kanske är som filmar, och det är Hugo, så säg hej. Hej. Han ska tyvärr inte gå på matchen, fick inte tag på någon biljett, men yes, vad tycker du om det då? Vad tror du om matchen? Säg det resultat snabbt. Men vad fan tror du? Möte Sundsvall, det är ju, guldet är ju redan vårat. Ja, det kan man tycka, men Sundsvall är farliga alltså. Men vi för det är ganska kallt, så skynda och ska träffa en kompis Erik och innan matchen. Så vi säger det snabbt, jag tror det kommer bli 2-0 i matchen, och att Henok, och sen kommer också att Kristoffer Olsson gör mål. Henok, Olsson gör alltså målen, 2-0 blir det, och som sagt, det kan bli sista AIK mot SM-guld-videon, eftersom om vi tar det så kommer jag fortfarande filma mot Kalmar, men då är själva serien klar, om ni fattar. Så, yes, nu är fan kallt alltså. Nu taggar vi till arenan. Jag kommer filma så mycket jag bara kan, för det här är liksom en guldmatch, om det är om vi vinner liksom, så ja, tagga. Kom igen. Och jag tänker fråga lite snabbt, vad tror du Hugo, innan vi taggar till arenan? 2-1. 2-1, vilka två gör mål? Jag tror Henok gör båda. Henok gör båda, 2-1. Han kommer köra all in idag, tycker jag. Och startelvan ser ni på skärmen nu, jag vet inte riktigt den i huvudet, men Linné är tyvärr borta, Budimir kommer stå. Sen vet jag inte om det är Lindqvist eller Rashidi, men någon av dem. Sen är det samma som vanligt, förutom att Addo fick rött kort förra mot Östersund, han är borta. Dimitriadis tar hans, Larsson är tillbaks, det blir nice. Så nu ses vi när vi träffar upp Erik, så kom igen nu. Jag är med Erik, som tyvärr inte ska sitta med oss under matchen. Och ni såg det där senaste klippet, när jag sa att det blev 2-2 Örebro, men de gjorde mål i slutet. Men skit i, vi ska ta hem det. Om vi vinner den här är fortfarande klart, så vi får se det så. Men jag, yes, jag tror dock att det blir mer, alltså det känns som kris. Nej, det känns som vinst, det luktar vinst här. Eller egentligen, det luktar brända mandlar. Det luktar alltså brända mandlar och fyrverkerier, men ändå det blir, ja. Vad tror du det blir? Jag har sagt 2-0, Henok och Olsson. Jag tror 2-1 ska jag lägga. 2-1. Nej, förlåt, 3-1. 3-1, vilka tre målen, bror? Jag tror 2 Henok, 1 Henok, 1 Olsson. Okej, bror. Nej, nice. Ta bort Olsson, lägg till Milosevic. 2 Henok, 1 Milosevic. Okej, 2-0 Henok Olsson. 3-1. Vad sitter Henok, du? Olsson. Vad sitter du någonstans? Jag sitter på läktaren, men vänta, jag har pappas kompisar, har fixat en till biljett till mig, så du vet så här, Ah, så kanske det blir ettan, läktare 1. Ej, vad nice. Jag får se, men jag kommer ändå ge tillbaka dina 150 000. Okej, bra. Ja, i alla fall. Men det är härligt. Men vi hörs. Yes. I match. Yes. In i arenan. Fan, nice. Kom igen. Oh,
sidan senare från matchen. Inget jubel, lika med inget mål helt enkelt. Och vad ska jag säga, senaste fyra matcherna, tre av dem har blivit liksom kryss 0-0. Och när vi väl vann var det med Rashid i 94. Så det är alltid få mål mot Sundsvall under de senaste åren i alla fall. Men den här matchen är bara en match vi ska vinna med 2-3-0. Alltså vi har en stolpträff, vi har många lägen. Stolpträff, ribbträff. Ja, Elinossi vid slutet väljer att passa istället till Sundsvallbacken istället för att skjuta liksom och hoppas på en hörna liksom eller något mål. Och det är så synd. Och sen offside mål redan efter 3 minuter, och känner man liksom okej, det här kommer sluta bra, nu köttar vi bara. Men nej, Sundsvall håller i mycket bra och har många perioder i matchen när de bara lirar runt bollen och vi har inte så mycket att säga om. Vi har våra lägen, men jag vet inte, det räcker helt enkelt inte. Och sen som jag sa där vid slutet där innan matchen, så lyckades Norrköping vända med ett 94 minuten mål. Och det är också Daniel Sjölund som får göra det. Kul för hans sista hemmamatch. Men liksom det, jag vet inte, det känns inte bra än. För nu är det liksom en vecka till nästa sista omgången i Allsvenskan. Och i och med att det är Kalmar, måste minsta kryss för att ta det. Då är vi i säkerhet, det spelar ingen roll hur Norrköping har det. Men måste kryssa mot Kalmar om vi torskar. Och Norrköping vinner, så kommer de vända och vinna med, vad blir det då? Då vinner de med 1 poäng, va? Det är helt sjukt alltså. Nej, men man får ju också se det. Vi har torskat en match i år, och då tycker inte jag att vi ska åka ner till Kalmar och torska den liksom, när vi har torskat en, och det är mot Norrköping liksom. Och Kalmar, det är absolut ett svårt lag, men jag var jävligt sur efter matchen. Men det var inte den här matchen jag var jättesur på. Vi hade våra lägen, vi skulle gjort mål, vi hade allt, men det räckte inte. Och då känner jag att vi kan inte göra så mycket bättre. Vi har våra lägen och så här. Men Norrköping, jag tycker de har haft tur senaste fyra vinster. Alltså det känns väldigt svårt att vi skulle tappa det här, eftersom vi bara förlorat en match mot Norrköping. Nu är det liksom Kalmar, så jag vet inte riktigt vad jag ska säga liksom. Men det här var vår match, vi skulle ha vunnit, men tyvärr blev det inte så. Sen får man också se bortom mot Sundsvall när vi vann med 1-0. Vi var inte alls bra då, men lyckas vinna i alla fall. Så det är så man får se det också. Och väldigt synd att det blev så här. Men ja, jag funderar lite på att åka ner till Kalmar, men det känns inte bra. Senaste matchen jag var på bortaplan var mot Norrköping, då torskade vi. Det är också den enda bortamatchen jag varit på den här säsongen. Det ska bli bättre till nästa, men ja, förlåt för det i alla fall. Men senaste bortamatchen jag var på blev alltså en torsk. Och det var också senaste bortamatchen innan det var förra säsongen mot Göteborg, och den torskade vi också. Så ja, då också var också på Sirius förra året där vi vann med 1-4, men det är en annan femma helt enkelt. Men det jag menar med det här är helt enkelt, när jag åker på bortamatcher så slutar det bra. Plus att hur ska jag få skjuts dit, och det blir så här skolan och det där. Så det blir, jag vet inte hur jag ska göra, men vi får se helt enkelt. Men det är väldigt synd att vi inte får avgöra det här på vår hemmaplan, tvingas åka ner till Kalmar, och vi skulle ändå få pokalen där och grejer. Men nu, jag vill inte säga att det är klart än, och ni som har sagt det, ni kan dra åt helvete. Alltså ni har sagt att AIK, grattis i guldet, ni förtjänar det här, lalala, ni kan bara dra åt helvete. Alltså, ni har jinxat hela skiten och gjort det här till en pannkaka. Och ni som inte håller på AIK älskar ju säkert det här och vill att Norrköping ska vinna mot Häcken. Vi ska torska mot Kalmar, men jag vet inte vad jag ska säga alltså. Men fan ta er i alla fall, jag blir, ja. Nu kommer det avgöras i sista omgången som alla ville. Jonas Dahlqvist speciellt, ser han på Twitter. Jag vet inte ens varför jag har han där, men så jävla, det är irriterande. Men jag har snackat 5 minuter nu. Palla typ inte snacka mer, för jag var mer sur efter matchen. För då kände jag liksom, nej, det här går inte. Det är ett skämt alltså. Vi kan inte, det här, vi kommer aldrig ta gullet. Men nu känner jag liksom, det är, sen har vi Olsson borta nu. Ado kanske får förlängt rött kort, vilket jag inte tror. Men sen har vi Sebastian Larsson som fick lämna i paus redan mot Sundsvall idag. Och jag vet inte om han är skadad eller något. Men det är också så här, om Olsson är borta, sen om Larsson är skadad och Ado får en förlängning på sin avstängning, så har vi inget mittfält, och det är inte så jävla kul. Men ja, det här var inte en match jag ville uppleva. Jag tänkte, ja, jag ville ha en vinst här och att vi skulle fira på vår hemmaplan. Men vi får hoppas att det blir på bortaplan. Och att, alltså, men ska vi helt ärligt, tror jag inte Norrköping heller kommer att lyckas vinna på, med tanke på det de har presterat och det de har gjort. Senaste 4 vinster på pappret absolut ser bra ut, men om man ser spelmässigt så är det inte bra. Och jag tror att Häcken kommer vilja ha revansch, som Andreas Alm som tränar också gammal gnagare. Så det är, ja, man vet aldrig. Norrköping, AIK. Så det är bara hoppas på det bästa. Och hoppas att vi lyfter pokalen i Kalmar på söndag helt enkelt. Men det är en vecka dit. Nu under veckan kommer lite AIK-karriärläge videos, beroende på om jag hinner göra intron. Så här, jag vet inte hur mycket det är i skolan, men det borde inte vara så mycket nu efter höstlovet och så här. Men jag får tacka för att kolla på den här videon. Gillar den, om ni gillar den, prenumerera på mig. Om ni som är med så får oss bra. Så hörs vi i nästa video helt enkelt, som kommer på onsdag, tisdag någon gång. Så ja, och om nästa guld fortsätter helt enkelt fram till söndag, så ja, det är väl kul på sitt sätt. Men ha det bra i alla fall. Hej då.